Han har den där, vet du. Spot bonus. Vad är det? Rände ner. Bra. Var har man? Vad fan? Jaha, du har också. Jag har en lampa på alltså. Du? Hade jag det? Eller har jag fortfarande? 62. Va? Ofta? Okej, ja. Va? Va? Var är huvudet? Nej. Inte för min del heller. Så nära. Så nära. Jo. Och nära. Ja, det där var rätt nära dock. Headshot. Last sniper spotted, over. Ja, någonstans. Var är han?